Du får den första utbetalningen i samband med din terminstart. Och för att du ska få utbetalningen så krävs det att du har skickat in din studieförsäkran och att vi har fått en registrering från din skola. För att du ska få pengarna in på ditt konto så måste du registrera kontot hos Swedbank och du behöver inte ha ett konto hos dem. Väljer du att inte registrera kontot till Swedbank så betalas pengarna ut via en utbetalningsavi.